Hej och välkommen till Gung Bananas. Idag är vi på Hässlö. Och idag så vill jag bara visa en sak som fanns här en gång i tiden. En gång i tiden så var ju det här F1. Och det var en av Sveriges största, om inte Sveriges största flygflottilj, där de hade J-35 Draken. Och här borta ligger hangaren. Som idag är i ett Strömska, vad heter skolan för flygmekaniker bland annat. Och här har ni det gamla militära flygfältet. Det är så häftigt att Västerås en gång i tiden haft, vad heter det, en av Sveriges största flygflottiljer.